Det finns ju inget år som är så kritiskt för våra intäkter till publicister och till mediebolag som just under ett valår. Det är väldigt mycket pengar. Och då måste vi ju förstå vem som får annonsera och inte annonsera och säga vad eller inte vad hos vem. Så den här otydligheten skapar ju osäkerhet och den skapar ju också rädsla eftersom det är stora böter som står på spel om man gör fel. Den 10 oktober börjar EUs förordning TTPA att gälla. Den innebär i korthet ökade krav på transparens för politisk reklam. Som svar på förordningen har Google och Meta förbjudit politisk reklam på sina plattformar. Och Meta har även förbjudit reklam i sociala frågor. Beror det på att lagstiftningen är dåligt skriven, det vill säga att den är svår att följa, eller finns det andra skäl? Hur som helst så blir ju konsekvensen för marknaden att möjligheten till politisk annonsering i det reklamlandskap vi har idag försämras. Och det är klart att det är ju en riskfaktor, får man väl då säga. Speciellt i och med att det är valår ganska snart och många kanske är vana att använda de här kanalerna som nu kanske inte kommer vara öppna för politisk annonsering. Och går man tillbaka lite till vad man ville uppnå så vill man ju uppnå förbättrad transparens, man vill begränsa viss riktad annonsering när det kommer till politiska budskap. Och avsikten har ju aldrig varit att förbjuda politisk annonsering eller politisk reklam. Politik är ju också en del av det som kallas för opinionsbildning. Och här blir det då otydligt var och hur och när det ska påverkas. Och det betyder också att processen omkring vad som är godkänd eller inte blir väldigt omfattande. Och de som tar den stora risken är ju de publicistiska utgivarna. Därför stänger ju då de amerikanska plattformarna ner. De tycker inte så här, det är en större risk för oss att ta än vad det är intjäningsmöjligheter på att tjäna pengar på det här. Så då tar vi bort allting för vi vill inte riskera de här ganska omfattande straffavgifterna eller böterna då som det blir. Men svenska publicister har ju en annan inställning till det här så att här tas det ett helt annat typ av ansvar. Så den här otydligheten skapar ju också en väldigt svårjobbad miljö för både byråer men sen för annonsörer och även för publicisterna vem som ska ta vilket ansvar. Och att det står ju då stora belopp på spel och intäkter. Tidigare har man kunnat jobba med riktad reklam för politiska och sociala frågor, vilket förordningen nu begränsar. Den här riktade reklamen det handlar ju om att man på många plattformar och på många ställen vet ganska mycket om de som kommer insurfandes från olika ställen. Och den datan får man alltså nu inte använda. Det är den stora skillnaden. Och man vill då säkerställa från myndigheternas håll att vissa målgrupper inte ska kunna påverka så att man säkerställer transparens etc. Säger att det är menat för att skydda kanske unga och andra grupper, men kommer man kunna uppnå det? Ja och nej. Den köpta reklamen, den traditionella reklamen, den som vi ser, den är också den som är den mest kontrollerad. Det är marknadsrätt och den omfattas av ganska stora juridiska regelverk. Den organiska delen, alltså med konton, vem som ligger bakom olika konton etc. Det har vi sett mycket i nyheterna. Den är fortfarande ganska obevakad. Så det som sker i sådana fall det är att den kontrollerade reklamen som är redan märkt med avsändare etc. flyttas till det som är omärkt, det vill säga organiskt. Och då blir den ännu mer ljusskygg. Och det var ju egentligen det kanske som man ville komma åt från början, men det lyckas man ju inte med nu. Det har ju aldrig varit så aktuellt att starta en trollfabrik som nu. Vilket är det vi verkligen inte vill, såklart. Jag tror inte att det värsta just nu är reglerna som sådana, utan det handlar mer om de indirekta effekter som reglerna får. Lite som jag var inne på i början. Och det här får ju då konsekvensen att det politiska samtalet när det kommer till annonser riskerar att upphöra på flera plattformar. Och Meta har till och med tagit det här lite längre och sagt att man inte kommer att få köpa annonsering kopplat till vissa sociala frågor på deras plattformar. Så vi ser väl en risk för att det här regelverket får en mer långtgående konsekvens än vad det kanske egentligen var tänkt. Och det är ju såklart inte positivt för det fria samtalet om man uttrycker sig på det sättet. Är inte det en viktig funktion i ett demokratiskt samhälle att bilda opinion och tillåter den här lagen det eller äter den upp liksom, från den demokratiska spelplanen?
Nej, men det är väl det som är kanske oron, får man väl säga. Att just när det kommer till ett sånt begrepp som sociala frågor, och nu när vi spelar in den här intervjun så är det fortfarande lite oklart vad Meta lägger i just sociala frågor, skulle jag säga. Men det är klart att det skapar en väldig osäkerhet kring hur kan man uttrycka sig när det kommer till annonser på exempelvis den plattformen. Och konsekvenser kanske blir att man inte ger sig in i det politiska eller sociala samtalet, utan att man håller sig därifrån för att inte riskera att helt enkelt inte kunna annonsera på den plattformen. Ja, exakt. Det är ju då bra om man själv vet och förstår vart man får annonsera eller inte. Och det är det vi inte riktigt gör nu. Plus att vi vill ju också att annonsering ska ju följa en etisk och godkänd regelverk. Och när det då riskerar att förskjutas från den delen av reklam som är mest godkänd och reglerad med juridik etc., det vill säga den köpta reklamen, om den förskjuts till organiskt, vilket gör det ännu mer då otydligt och svårt att se igenom, då faller ju det som har det bakomliggande syftet med lagstiftningen, helt enkelt, tycker vi. Jag tror att många som nu inför valåret lägger upp sina strategier gör klokt i att fundera lite på vilka kanaler kan vi annonsera i, hur kan vi nå ut, hur ska vi eventuellt rikta vår marknadsföring, vad är möjligt och vad ska vi kanske göra istället om det inte är möjligt. Och helt enkelt, hur får vi ut våra budskap på bästa möjliga sätt. Så det blir intressant att se, men det finns ju en rad frågetecken, som sagt.